Idag är det tionde passet. Tionde gången av 50. Det är så lite jubileum. Vi har haft det så himla bra, jag och Camilla. Hon har tagit det så otroligt lugnt med mig. Så att jag känner nu att träna med PT är min grej. Det är liksom behagligt. Idag tänker jag mig att det blir någon typ av festlighet. Alltså, jag vet att hon har förberett någonting speciellt. Och om jag får gissa så tänker jag tårta. Någonting lite festligt. Det är ändå 10 gånger. Nej, men tjena! Är det där din träning? Det kan man tro. Och det ska bli din träning. Nej! Vi har passerat 10 pass. Vi ska släppa tantjumpan och det är dags att steppa upp. Vi har fått igång kroppen, så nu tänker jag att vi behöver komma igång lite med flåset. Vi ska få ihop både styrka och kondition i en och samma röra. Ja. Och köra lite tuffare. Ja, vad säger du? Ska vi köra igång? Vill du höra upplägget? Jag är fortfarande i chock över att du har kallat allt vi har gjort fram tills nu för tantjumpa. Men visst. Så här ska du göra då. Du kommer putta den här släden. Ja. Härifrån. Hela vägen bort till löpbandet där borta. Det är inte långt. Och tillbaka. Därefter ska du köra 5 stycken burpees. Nej! Jo. Efter det kommer du köra 10 stycken snatchar. Och därefter 15 stycken kettlebell-svingar. Okej. Du kommer göra det i 6 minuter. Mm. Så många varv som du hinner. Sen kommer du få vila i 2 minuter. Ja! Och sen gör vi om det igen. Ja! Och sen kommer du vila. Och sen gör vi om det igen. 3 gånger 6 minuter. Stämmer. Okej, är du redo? Nej! Vi kör om 5. Sa du nej? Ja. Jag sa det som att jag sa ja. 2, 1, kör! Åh, kolla! Jag planade ut som en sportbåt! Bra! Nej, men bra. Gud, vad tungt! Tryck på, kom igen. Camilla! Och tillbaka. Gud, bra. Vad tungt det är! Orka hela vägen in nu, kom igen. Okej, 5 burpees. Jajamän. Och upp. Jag har ju inga muskler. Har jag gjort 5? Du har gjort 5. Det var inte jobbigt för att jag maskade sjukt mycket. Det är tips till alla er som tycker träning är jobbigt. Fusk. Bra. Och vit hand. 4. Bra. 2. Snyggt. 3. Oh. Yes. Men gud, det här är så jobbigt. 3, 2, 1. Och där har vi 2 minuter vila. Bra. Snyggt jobbat. Hur känns det? Men jag tycker det gick väl bra. Du står ju upp. Okej, nästa varv ska jag inte gnälla så jävla mycket. Då testar du bara att kötta jag ska på. Jag ska bara köra nu. Mm, nu kör du på bara. Ja. Är du redo? Mm. 2, 1. Okej. Okej, då kör vi. Då kör vi. Bra. Mamma mia. Oh. Nu har ju du också steg på hur du ska göra dina burpees. Va? Okej, 5 stycken burpees. Nu har du koll på det här. 3, det ser jättebra ut. Skjut rumpan bakåt nu. Snyggt. Ja, nej, vänta. 8, 12. Bra, släde. 10 meter till. Och vila. Men vad är det för fel med tantträning hela tiden? Klart man kan ägna sig åt tantträning hela tiden. Men vi hade ju också lite ambitiösa mål där i början. Putta banor för pulkabacken utan blodsmak. Ja, jag känner att nu när jag puttar släden att ett annat mål var att putta dig ut för en backe. Okej, kör vi. Kan du hjälpa till lite? Kan du paddla? Ja, det hjälpte! En kvar. Vänd rumpan på vägen fram. Men du klarar ju det här ändå. Man blir trött, men det är meningen liksom. Bra! Mm. Men hur mycket har du tränat själv nu mellan de gångerna vi har träffat? Då har jag lagt upp det som så att jag har inte tränat så mycket mellan gångerna. Nej, ska vi liksom komma till ändå komma igång med löpningen och alltihopa så behöver vi kanske ta ett steg till även mellan de gångerna vi ses. Men jag har förberett så att du får lite olika pass av mig. Ja. Bergs blivande favoriter. Ja! Det stora målet här är att du ska köra 50 pass med PT på ett år liksom. Men ja. Det är ju väldigt stort så att nu kör vi hårt här 8 veckor innan sommaren. Ja, så ser vi det som att det är bara det vi gör. Precis. Nu är det bara 8 veckor. Ja, och det, när vi har kommit fram till de 8 veckorna, ja, då har vi checkat av ett delmål. Ja. Bergs blivande favoriter. Mm. Det låter ju som en chokladask tycker jag. Ja. Och det är väl inte för mycket begärt att du någon gång har med dig något gott. Mm. Men jag hör vad du säger. Jag tar det som ett önskemål. Annars börjar jag träna på nästa år. Kom ihåg vad ni hörde först!
Tack.